Och det här analysbetänkandet då är tänkt att det ska ligga till grund för det här fortsatta arbetet med förslagen som syftar till att höja den faktiska pensionsåldern och öka antalet arbetade timmar bland äldre. Och det här analysbetänkandet då är 530 sidor och det är 19 kapitel. Det är ganska omfattande. Det har en väldigt bred spännvidd i tematiken. Det skickas ut nu i dagarna på remiss. Och för att tillgängliggöra lite grann det här massiva, den här massiva texten så kommer vi på vår blogg, som jag inser nu inte står med där i texten. Vi har en blogg, www.pensionsaldersutredningen.blogspot.com, där vi fram till sommaren då kommer att presentera alla de olika innehållskapitlen med korta, mer populariserade presentationstexter. Men även lite granna bonusmaterial till varje kapitel eftersom vi fortsätter att läsa och det dyker upp nya undersökningar och vi fördjupar en del analyser och såna här saker. Så att där, även om vi nu går in i förslagsfasen då, så släpper vi inte det här med analysen riktigt ordentligt. Så att där, det rekommenderar jag för mer fördjupning av det här. Ja, jag ska inte säga så mycket om varför vi i utredningen bedömer att fler behöver arbeta längre. Utan det, då hänvisar jag till betänkandet som gör grundliga genomgångar av det. Utan jag nöjer mig med att säga att utredningen bedömer att längre liv förutsätter längre arbetsliv. Och att en fortsatt förkortad relativ livsarbetstid skulle efterhand medföra orimliga försörjningsbördor för de sysselsatta. Som skulle medföra allvarlig risk för såväl systemen för omfördelning som den generella välfärdsmodellen. Så det skulle hamna i stora svårigheter. Och om antalet sysselsatta fortsätter att växa i takt med befolkningen i åldern 15-64 så kommer det redan 2035 då när 40-talistpucken börjar ebba ut att finnas 89 icke-sysselsatta 15 år och äldre per 100 sysselsatta. Och vad menar vi då med det här med fortsatt förkortad relativ livsarbetstid? Jo, vi har låtit göra en analys av andel av livets timmar som man arbetar. Och den går ju ner medan samtidigt medellivs. Så att vi har tagit ut väldigt mycket av den ökade medellivslängden i fritid. Övertid. Och som en kommentar då till den här idén att vi arbetar väldigt mycket i det här landet till exempel. Vi arbetar mindre och mindre med tiden. Mer än hälften av alla inom samtliga avtalsområden på arbetsmarknaden lämnar arbetslivet före 65 års ålder. Det är framförallt anställda inom offentlig sektor som lämnar arbetsmarknaden före 61 års ålder. Och generellt så lämnar kvinnor arbetsmarknaden tidigare jämfört med män, vilket innebär då att, vilket man kan se här. Och i utredningens då förslags, i det fortsatta arbetet så kommer vi att lägga störst fokus på att förslag som leder till att fler arbetar fram till det som traditionellt då har varit pensionsålder 65, även om vi då formellt sett inte har någon pensionsålder kvar. Därför att ska man öka antalet arbetade timmar i ekonomin så finns det mest att hämta hem före 65 års ålder. Även om naturligtvis alla som vill arbeta efter det vore bra om de gjorde det. Men de stora vinsterna för samhället och också för individen tror vi kan man hämta hem genom att öka andelen som arbetar fram till 65. Vi har då identifierat ett antal gynnsamma förutsättningar såväl som omfattande hinder då för ett längre arbetsliv. Och bland de gynnsamma förutsättningarna så är det ju så att det finns goda hälsomässiga förutsättningar för ett längre arbetsliv även om de individuella förutsättningarna varierar stort. 70% går i pension vid 65 trots att det inte finns någon formell pensionsålder i det allmänna systemet.
Och den sammantagna bilden av forskningen kan man säga att 65 är inte längre någon generell skiljelinje mellan hälsa och ohälsa, utan gränsen ligger snarare runt 70. Men de individuella variationerna är väldigt stora. Och underlagsrapporter då som vi har låtit göra pekar på att nya generationer av äldre blir friskare. Den självskattade hälsan har förbättrats mest för lågutbildade mellan 1980 och 2004, trots att hälsotillståndet då är klart sämre för dem i kort utbildning jämfört med övriga grupper. Och antalet år med hälsa har ökat med ett år för dem mellan 55 och 64, och ungefär lika mycket för dem mellan 65 och 74. Och det är att betrakta så mycket, så att säga. Så att den längre medellivslängden leder till fler friska år. Risken att drabbas av allvarlig sjukdom eller att dö stiger naturligtvis med åldern, men de relativa riskerna är ganska små fram till åtminstone runt 70 års ålder. Äldre blir också smartare. Resultat då i kognitiva tester förbättras för senare födelsekohorter. Och det är antagligen ökad utbildning, förbättrade levnadsförhållanden och ökad intellektuell stimulans som ligger bakom det. Det finns också vissa tendenser som visar att om pensionering leder till mindre intellektuell stimulans, så kan det leda till sämre kognitiva förmågor som kan bidra då till ökade behov av äldreomsorg tidigare i livet. Forskningen pratar om något som man kallar för mental retirement. Så. Äldre är också mer välutbildade. Och det här är en ganska dramatisk utveckling. Andelen män 55-64 med låg utbildning har minskat från 57% 1985 till mindre än 30% idag. Och bland kvinnorna så är den här utvecklingen ännu mer dramatisk. Det är från 64-25%. Och andelen med eftergymnasial utbildning har i det närmaste fördubblats. Och det är stora utbildningssatsningar då under tidigare decennier som ligger bakom det här. Vi har en väldigt stark pensioneringsnorm i det svenska samhället. 65-man lever starkt kvar i både i normer och attityder, även i kringliggande system. Även om den inte finns kvar i allmänna pensionssystemet, så finns den kvar i arbetslöshetsförsäkring, i grundskydd, i sjukförsäkring, i förtidspension och sådana saker. Även om det finns tendenser till att den försvagas, för att de som vill arbeta längre blir fler, och framförallt de som vill gå tidigt blir färre. Och Sverige har också då i internationell jämförelse en god arbetsmiljö, och arbetshälsa är våra arbetsmiljöexperter eniga om. Och en samlad bedömning av SCB, alltså Arbetsmiljöverkets statistiska undersökningar, pekar på att totalt sett så har arbetsmiljöförhållanden successivt förbättrats sedan 1980-talet på de flesta indikatorer. Vilket kan bero på flera saker, strukturförändringar på arbetsmarknaden, teknologisk utveckling och systematiskt arbetsmiljöarbete. Men det är stora variationer inom olika sektorer där det som också kan ha att göra med olika åldersstruktur inom olika sektorer. Så vi har också då identifierat ett antal hinder för längre arbetsliv. Vi har gjort en enkät i samarbete med Pensionsmyndigheten som riktade sig till arbetsgivare och fackliga representanter, som visar på en del negativa attityder till äldre arbetskraft. Jag ska visa en bild från den senare, om jag hinner. Och det finns också indikatorer både i forskning och i enkäter som jag har tagit del av på en ganska omfattande åldersdiskriminering på svenska arbetsmarknad. Det är många arbetsgivare som är negativt inställda till att försiktiga med att anställa äldre, och det finns många äldre som tvekar att byta jobb därför att de inte tror att de kommer att få några nya. Det finns tjänstepensionspremier för äldre som ibland kan vara fyra gånger högre för en 60-åring jämfört med en 40-åring.
som också visade arbetsgivare vet mycket väl vet om och gör beräkningar på att ibland så lön så är det helt enkelt för dyrt att anställa en 60-åring jämfört med en 40-åring. Det finns skäl att tro då att lagen om anställningsskydd skyddar äldre på arbetsmarknaden och är en bidragande orsak till att det är relativt högt förvärvsdeltagande bland äldre i Sverige. Och då är alltså att den bortre gränsen i lagen om anställningsskydd 67 fungerar så att arbetsgivare under en månad från det att man fyller 67 kan säga upp anställda utan att behöva ange en särskild saklig grund för det. Och då har vi skäl att tro att arbetsgivare utnyttjar det här fönstret kan man säga för att säga upp samtliga vid 67 för att slippa ange saklig grund för att säga upp dem vid senare tillfälle. Det visar sig också i den här enkäten till arbetsgivare att 20% av arbetsgivare inom privat sektor och 10% inom offentlig sektor är mer försiktiga att anställa äldre på grund av höjningen i LAS-ålder från 65 till 67 som genomfördes för ett antal år sedan. Så vi har även av uppfattningen att LAS skyddar äldre som har arbete men är ett hinder för de som söker jobb eller för de som vill byta arbetsgivare. Vi har också gjort efterforskningar efter arbetsplatser, arbetsgivare, företag, kommuner, regioner som arbetar aktivt med att anpassa arbetet efter äldres förutsättningar. Och resultatet av de här efterforskningarna är väldigt magert. Och en internationell undersökning då som genomfördes nyligen visar att Sverige ligger på bottenplats i den här frågan. Det finns även andra hinder på arbetsutbudssidan. Det är som sagt över hälften av dagens äldre lämnar arbetsmarknaden före 65 och vägarna från arbetslivet är många och breda och skiljer sig mellan olika grupper i samhället. Och för höginkomsttagare så är vid sidan om ålderspension tjänstepension det vanligaste sättet att lämna arbetsmarknaden. Bland män så lämnar var femte privatanställd tjänsteman arbetsmarknaden via tjänstepension. Var tionde privatanställd arbetare lämnar via sjukskrivning. Och de fysiska kraven i arbetslivet har totalt sett minskat. Och samtidigt så som liksom antalet fysiska tunga arbeten minskar inom vissa sektorer så ökar det fysiskt och psykiskt krävande arbete inom andra sektorer, till exempel inom tjänstesektorn. Och de undersökningar som vi har gjort visar att de yrken där det finns överrisker för förtidspension är fysiskt tunga arbeten. Det är också fortfarande vanligt med en instrumentell inställning till arbetet, det vill säga att förtjänsten är det enda som betyder någonting. Och var femte person uppger det och skillnaderna mellan grupperna är väldigt stora. Det är nästan 4 gånger vanligare bland arbetare jämfört med högre tjänstemän. Och slitsamma och enformiga arbeten som inte ger de anställda tillfredsställelse eller möjlighet till utveckling antas bidra till ett tidigt utträde och ungefär hälften av de som är i 64-årsåldern har sin huvudsakliga försörjning från någon social ersättning som sjukpenning eller sjukersättning. Det finns ju även andra vägar från arbetsmarknaden som kan te sig lockande för den som inte trivs eller kan vara kvar i arbetet som tjänstepension och avgångspension och tidigt uttag av allmän pension också. Vi har också genomfört en undersökning i samarbete med Pensionsmyndigheten som riktade sig till äldre mellan 61 och 70 om hur de såg på pensionsbeslutet. Och det här är, det syns kanske inte jättebra, men det här är faktorer som kan leda till fler år i arbete. Bland de som vill gå i pension vid 65 och de som vill gå i pension före 65. Och för både män och kvinnor så är deltid och större ekonomiskt utbyte av arbete de viktigaste faktorerna. För män är även förändrade attityder hos arbetsgivare viktigt.
Och för kvinnor är faktorer som bättre företagshälsovård, friskvård och mindre stress viktiga saker som har med arbetsförhållanden att göra. Men vi tror på att en viss, så att säga, nedtrappning av arbetslivet från det som traditionellt har varit liksom någon sorts pensionsålder vid 65 ner fram emot 70 är fler som kan arbeta till 65 och sen en avtrappning från liksom 65 ner mot 70 tror vi är någon sorts realistisk bild av hur man skulle kunna tänka sig förlänga arbetslivet. Ja. Tack så hemskt mycket.